Hej allihop, Sara, candice.se. Önskar att jag skulle spela in lägenheten, så jag tänkte göra det nu. Här är vår dörr. Med vår lilla godjurskylt. Som inte gick upp och hänga där jag ville, hänga där uppe. Så jag får hänga där nere. Så har jag vår lilla protected by chihuahua-skylt. Ja, man kommer in här. Vår dörrmatta. Den mindre delen där är fortfarande stökigt. Där vi hänger upp jackor och sånt. Så har vi dörren till badrummet. Då har vi nyckelskåpet. Med lite levande ljus. Då har vi Gizmolilos koppel och så lägger vi tidningarna där när de kommer. Pallampan har vi fortfarande inte satt upp en lampa. Där uppe. Skylten på badrummet. Okej, badrummet är inte städat. Eller har det städat, men det är massa kläder just nu för att jag tvättar. Ja, här är vår tvättkorg. Där ligger massa kläder. Lite levande ljus. Källskrins rakapparat. Handdukar. Lite små grejer, toalettpapper, handfatet heter det. Lite skåp, lite fönster, lite spegel. Och duschdraperiet. Här nu har vi badkaret. Den har vi stramlat kudden. Och det är badkar med tassar. Ja. Det är inte så snyggt här inne, så vi struntar och går vidare. Här börjar vardagsrummet. Vi har akvariumet. Med våra två hajar, en dammsugarmal och sen en liten mal. Där är julgranen. Lite julklappar. Gizmolilos leksakslåda. Hajarna. Hemma biosystemet, tv-möbeln, soffbordet, soffan, sambon, bovarna, vårt fönster, min älskade maskroslampa i hallen, eller i vardagsrummet, helt slut. Där har vi vår favoritklocka som sitter vid ingången till vardagsrummet. Vi kan se på utsikten som vi har utanför vardagsrummet. Då går vi vidare. TV-möbeln, hemmabio, kylskåpet och frysen, hemmabio, lite lådor med opackade julklappar, och vårt köksbord med vårt köksfönster, köket med mikron och diskon och lite annat smått och gott. Ugnen. Nu har vi tillskåp där vi får bara bröd och sånt, lite av Gizmos och Lilos tugg. Tuggsaker och så. Matskålarna. Där har vi en för mat och en för godis. Julkalendern. Jag inte visa utsikten från köket. Så här ser man från köket in i vardagsrummet. Går vi vidare in i sovrummet. Där är Gizmolilos säng. Matskål. Mitt sängbord. Lite matta. Gizmolilos tält som Gizmolilos sover i.
mitt sminkbord. Med mina smycken och smink och massa annat. Vårt fönster i sovrummet. Vi säger vår utsikt från sovrummet också. Här är utsikten från sovrummet. Sen har vi tvn med en liten tv-möbel och lite annat skit som ligger där. Här har vi sambos sängbord. Hans sida av sängen och min sida av sängen. Vårt lilla väggbord. Vår söta lampa. Och så får ni se igen hur det ser ut inne i vårt förrådsrum. Förrådsrummet är i princip lika stort som sovrummet. Inte lika bred, men kanske skiljer de två. Inte ens det. En meter på bredden kanske. Och så får ni se utsikten från vårt förrådsrum. Här är utsikten från vårt förrådsrum. Vi bor ju på 7:e våningen, så det är ganska högt. Där brukar vi promenera med Gizmo Lilo på ängen. Där nere i parkeringen, fast vår bil står precis runt hörnet här. Jag tror att det var det. Nu tänkte jag faktiskt börja hänga lite kläder. Fortsätta med tvätten, för ni såg hur mycket vi hade. Men just det, jag glömde visa väggorden i vardagsrummet. Där. Minns gårdagen, dröm om morgondagen och lev idag. Med dessa ord lämnar jag er. Hejdå!